Ja, då kör vi 10, 20, 30 procent. 10 procent. Ja, det är samma sak som en tiondel. Och det ser man här då på de här 5 kronorna. Att det är 10 stycken 5 kronor. En av dem är rödmarkerad. Det är en av 10. Det vill säga 10 procent är markerade rött där. Eller 5 kronor är för 10 procent av 50. Nu ska vi se, nu får jag ju meddelande från... Ja, skitsamma. Vi ska försöka stänga av ljudet. Så, nu kör vi på. Ja, 10%. Och hur gör man då för att räkna ut 10% av någonting? Eller 20% av någonting? Jo, vi gör som följer. 10% av 800. Det är då 800 dividerat på 10. Det vill säga 80. Och vill man då räkna ut 20%. 20% av 60. Ja, då är det 60 dividerat på 10. Som är 6. Då har vi 10%. Och så tar man 2 gånger 6. Som blir 12. Och då har vi 20%. Och ska vi då räkna ut vad 70% är, ja, då får vi ta 7 gånger 6 i det här fallet. Let's go rock and roll! Page 1, 1, 1.